Ja, det blåser visserligen lite småmulet, men ingen regn och banan i mycket bra skick. Och här ska bli stor travsport. Breeders' Crown-final för de treåriga stona inleder. Det har varit en serielopp över landets alla banor i princip. Det har varit semifinaler och de helt 12 stona är nu framme. Ska kämpa om 1 miljon med 500 000 till vinnare. Örjan Kihlström sitter i det här loppet bakom nummer 12, Mercy Pride, som han kör åt Stig Johansson. Hanna Newman är det här loppets stora favorit. Finländaren Jorma Kontio, som vunnit över 4 000 segrar, kör henne. Hon har varit höstens häst bland de treåriga storna. Hon vann Oaks, hon har 3 raka segrar. Hon är jättefavorit. Ja, det är hon verkligen. Nummer 3 kan vara intressant att nämna också. Hon heter Excuse Me och är fallen efter Extrem, som vi får se senare här idag i gulddivisionslopp. Ja, dessutom är det Daniel Olsson också bakom Excuse Me. Så accelererar startbilen och där är de iväg. 2140 meter är distansen. De är bra. Nej, Hanna Newman galopperar, Thomas. Ja, det gör hon och tappar mycket makt. Det tar lång tid för henne att ställa sig. Galopp också för 2 Styltan och galopp till 6 Gossip. Och då är det 5 Jannica Tim som Kjell Wallin kastar till ledningen. Leder för 1 Fyll Kalmon och på tredje plats är det 3 Excuse Me. Sedan 7 Karisma D. Ja, Olle Goop bakom Fyll Kalmon försökte här att runda ledaren, men han är inte ute utan får ta tillbaka igen. Och istället blev det nummer 3 Excuse Me, Daniel Jonsson, som har tagit ledningen samtidigt som Fyll Kalmon har fastnat som tredje häst just nu instängd. Det har gått strax under 14 första 500 meterna. Det är ju en tuff öppning. Vi kan väl konstatera att Hanna Newman är helt borta. Ja, hon är ju nästan 100 meter efter det här läget och har då ingen chans att ta tillbaka detta. Flera av de stora favoriterna i loppet har alltså fällat bort sig. Även om nu nummer 6 Gossip Stig Johansson efter sin galopp forcerar i tredje spår. Men får ett verkligt tufft lopp där. Galopp från början och sen en sån här tuff hård forcering. Vi ser att Olle Goop sitter där och väntar med Fyll Kalmon och kommer väl troligen att släppa ner 6 Gossip för att få andra par utväg. Ja, han slank utifrån sitt läge när han fick chansen. Och en ut i andra spår och får ett slagläge här i ryggen på Gossip. 18 och en halv första varvet. 3 Excuse Me, Daniel Olsson i ledningen. Har 6 Gossip på utsidan, sedan följer invändningen 5 Jannica Tim i par med 1 Fyll Kalmon. Örjan Kihlström, bra läge om han kommer loss där från tredje par inrätt med 12 Mercy Pride. Har på utsidan 7 Karisma D. Avancemang i spåren, 11 Shanti Kärn. Frick kör. Tränas också hon av Stig och Johansson, har med sig Styltan som också galopperar från början. De är med ändå. Ja, det har gått väldigt sakta. Till och med Hanna Newman har anslutit till fältet, sitter sist i det här läget. Men i och med att det har gått sakta tidigare eller på mellanvarvet så kommer det gå oerhört fort nu. Och det blir svårt för de som sitter långs bak att ta några längder. 600 meter kvar. Hanna Newman försöker i alla fall längst bak. Kontra på ut i tredje spår. Men det kan väl ändå inte vara möjligt. 500 meter kvar. Excuse Me, Daniel Olsson i ledningen. 6 Gossip på utsidan. Shanti Kärn nummer 11. Men Stigo ser ut att ha krafter kvar, Thomas, med 6 Gossips nät utvändigt. Ja, hon ser stark ut trots att hon har skött en sån här tuff löpning. Så att det är i det här läget väldigt svårt att säga vem som ska vinna loppet. Till och med Styltan efter galoppen på grejen. Titta vilket fält som svänger in över upploppet i Breeders' Crown-finalen. Det är bara 200 meter kvar. Excuse Me där inne. Gossip på utsidan. Styltan kommer fort mitt i banan för Leif Karlsson. Så bryter Excuse Me ut och de galopperar. Här är det dramatik. Invändigt kommer Kjell Wallin med 5 Jannica Tim. Här är Gossip, här är Styltan. Vem vinner? Det är Stenort. Det blir i alla fall Eskilstuna och jag tror det är 2 Styltan. Excuse Me ledde och galopperade. Ja, hon hade redan brutit ut ett spår innan hon galopperade så att hon var rejält trött. Och istället så är det ju Styltan som kommer tillbaka från galopp precis som Gossip har gjort. Och det är de som jobbar på striden tillsammans med invändig nummer 5 Jannica Tim. Mycket bra insats av Styltan måste vi säga. Hon är verkligen tapper den här mären. Ja, Leif, gratulerar. Det var en härlig seger, men det var en rörig start. Vad hände från början? Ja, det var ju några stycken som galopperade och bland annat Styltan. Så att, det såg ju ingen vidare ut ifrån början. Hanna Newman galopperade också bort sig. När började du tro på att du hade en chans? Ja, 400-500 kvar så tyckte jag att jag kände att jag hade ganska gott om krafter kvar. Och det hade inte kostat så mycket att hämta upp galoppen så att fortfarande tyckte jag att det fanns lite chans. Seger i Breeders' Crown, vart rankar du det här karriärmässigt? Ja, det är det bästa jag vill. Ja, det blev alltså Styltan, en dotter till Super Arnie som vann. Ägd och
uppfödd av Göran Johansson i Huddinge. Hon heter Styltan därför att när hon föddes så var det bara fyra långa ben som var där vid sidan av mamma. Två Styltan vann alltså före 6 Gossip och 5 Jannica Tim. Vinnaroddset 6.02. Platserna 2.03, 2.71, 12.49. Tiden 18.01. Värdet efter första avdelningen 117 kronor. V75 har ju... Spår 8 är nog det allra sämsta spåret. Andra avdelningen, struken nummer 10, Fabulous Fly, många streck på den. Viktigt med turordningen, man får in dem i ordning 4, 8, 1, 11. Det är nummer 1, Free Ride, Fredrik Linder, ja, som leder volten och har 8 kuvier bakom sig. Vad tänker du, Jorma Conti? Ja, bakom nummer 8 kuvier så måste han egentligen ladda det värsta han kan och chansa på att Free Ride går iväg. Gör han inte det så tappar han automatiskt ett par längder. Han har dessutom en osäker häst, Conti. Det går starten och det är galopp för 2 Flying Hoka. Galopp för 1 Free Ride. Nu ska vi se vad han kan göra med QV. Han brottas med bekymmer men har kommit runt. Nej, galopp för QV också då. Då är det ju bäddat för lite sensationer här. Till ledningen har 3 Sisu Lennart Forsgren gått för nummer 7 Glenn Ås. Ja, och favoriten nummer 4 Prins Bixjyr har kommit igenom, fick inte den förväntade ledningen men sitter som tredje häst ut och första sväng. Det är ett väldigt utdraget fält. 3 Sisu leder på väg upp mot första 500 meterna. Knäpp av mellantiden, de kommer dit på 17. En av dem som också har hittat igenom i det strul som var det, Jörgen Kihlström, som sitter fint placerad i tredje på utvändigt med nummer 9 Andon Pride. Det är bara varvet kvar nu. 3 Sisu leder, har på utsidan 4 Prins Mix Djur. Sedan är det 7 Glenn Ås, Mikael J. Andersson. Andra par utvändigt 6 Sweet and Fast som Jim Frick kör. Sen invändigt 11 Nobel Wind. Örjan Kihlström där, tredje par utvändigt med 9 Arndon Pride med i klungan 5 Pomstad. Sen ansluter de ju nu de två som galopperade så mycket, 2 Flying Hoka och också 8 QV. Ja, men de har å andra sidan fått gå så hårt för att nå fram till fältet så att det är inte rimligt att tro att de ska kunna blanda sig i det. Även om nu QVE har visat fantastiska fartresurser så är det här för mycket mer. Gick 19 första varvet och nu är det bara 500 meter kvar. Sisu, Lennart Forsgren, tränad av Kari Lädekorpi, är hårt ansatt nu av 4 Prins Mix Gyr och Claes Svensson. Sweet and Fast ser bra ut i andra på utvändigt. Ja då, får ju verkligen fin draghjälp på sista sväng och det brukar betyda att de har en extra polett när man rider ut och det är väl vad Jim Frick kan göra precis när han vill, där kommer attack. Nu är det mindre än 200 meter kvar. Sisu är avhängt, Prins Mix Djur och så kommer Sweet and Fast. Sweet and Fast och Jim Frick kopplar ett grepp. Häst nummer 6 som står i över 20 gånger. Kommer att vinna hur lätt som helst, Thomas. Ja, perfekt körning av Jim Frick. Nummer 6, Sweet and Fast. Örjan Kihlström, 3 mål, bra gjort det också. Kort efter start så galopperar nummer 1 Free Ride och när nummer 8 QVE ska styra ut så blir det lite snävt och då galopperar även hon. Och då vann alltså 6 Sweet and Fast före 4 Prince Mix Djur och 9 Arndon Pride. Oddset 20 och 13. Platserna 5.03, 1.80. Gulddivisionen, det är bara 8 hästar kvar. Strukna är nämligen 5 Born Quick och också 7 Joker from Jo som hade feber på förmiddagen och inte startade. Här är turordningen, den är viktig. Den blir i ordning 1, 2, 6, 3. 8 Blixten Pellini har då i praktiken ett sjätte spår ute efter vingen. Ja, och innanför sig bland annat Örjan Kihlström styrning i det här loppet. Nummer 1 i Val Damkia som har börjat hitta formen igen. Och utanför med nummer 2 ligger 2 Extrem som förresten hade en dotter med tidigare i Excuse Me. Där släpper bilen i vägfältet och nummer 2 Extrem är mycket snabb ut. Stigo satsar från början med 8 Blixten Pellini. Och K går upp och känner på Extrem redan in i första kurvan, Thomas. Ja, men inte för egentligen för full maskin heller, men Extrem hade inga problem att hålla emot. Men frågan är vilken taktik Daniel Jonsson ska välja om man ska hålla ledningen. Det väljer han att göra och Stigo har då möjlighet att backa ner ryggen man vill så. Han kom precis ner där framför 9 Chan Rex som har kommit bra igenom från sitt spår i andra ledet. Norrmannen ligger 3 där. Så kommer upp på fjärde plats nummer 3 Kraman Kjell som har Olle Goop i sulken. Stigo tränar ju henne också. De börjar första 500 meterna på 11.5. Och då styr Åke Sundberg på med Dawn Active och Goop svarar. Ja,
Ja, det här är verkligen en tuff körning från alla håll. Och man har inte hittat sina placeringar i loppet än. Don Aktiv ser ut att bli över i tredje spår och hittar inte ner någonstans. Nummer ett, rival Damke och Jan Kihlström, sladdar som sista häst men bör kunna profitera på det här väldigt hårda tempot. Ja, då måste Åke Sundberg backa med Don Aktiv. Vi knäpper av första 1000 till underkant 14. Det är ju våldsamt tempo fortfarande. Absolut, med tanke på blåst och kyla så är det ett högt tempo. Ja, nu är det bara 900 meter kvar drygt. Fortfarande två extrem har på utsidan. Det är tre kramar Kjell. Shandrax där inne tycker jag ser svårt, har svårt att hänga på. Blixten Pellini ser kanonbra ut på tredje plats. Ja, han har fått ett väldigt fint lopp av sin körsvän Stig Johansson. Shandrax travar dåligt i svängarna och får svårt att räcka till. Nu är Kihlström på gång i spåren långt bak men har ändå en 10-12 meter fram till ledarparet. Det är 600 meter kvar, fortfarande två extrem och tre kramar Kjell som är ledarparet för åtta Blixten Pellini. Sedan ligger Åke Svanstedt på fjärde plats. Han kör 6 sorter Stensgård. Örjan är framme som 7 meter i Valdamke. Shandrax stannar i sista kurvan. Det är 10 länder han över och där är 4 Don Aktiv. De är borta. Stoet Leva Kjell har tryckt sönder extrem. Ja, extrem i slagen och borta av loppet. Örjan Kihlström kommer med rival Damkjär längst ut. Men det är Stig Johansson, Blixten Pellini som har fått loppet med frågan. Når de kramar Kjell? Hon ser stark ut idag. Drygt 100 meter kvar, kramar Kjell inne. Så kommer Örjan Kihlström på utsidan med en rival Damker. Ja, han är redan där, han har kopplat greppet. Han fick loppet och nu är det full pott för Örjan Kihlström. Han åker bara i mål med ett rival Damker. Först ett hole-in-one, sen två goda placeringar men på pappret chanslösa hästar och nu rival Damker. Det har öppnat, det har börjat bra nu Örjan. Ja, det har gått riktigt bra idag. Den här rival Damker, vad säger man om honom? Löphuvud är väl ett bra ord sammanfattande? Ja, han är, det är en helt otrolig kämpe och jag har nog sällan kört någon häst med sån bra löphuvud. Jag har inte sällan faktiskt. Sista kurvan såg du väldigt långt fram för dig. Hur kände du själv? Ja, det hade gått fort hela vägen så jag förstod att de skulle bli lite stumma där framme och han håller ju alltid farten väldigt bra. Det är långt upplopp här på Axala så att det kändes riktigt bra då. Har du känt rival Damker bättre någon gång? Nej, han har nog aldrig varit så smidig och fin som han är just nu. Nummer 1, rival Damker vann före 3, kramar Kjell och 8, Blixten Pellini. Oddset 3,26, på plats 1,38, 1,76. 1,37. Tiden 15.00 och värdet efter tre avdelningar 3558 kronor. Thomas. Ja, Jan Kihlström har ju ett besvärligt läge här, alltså ett bakspår, spår 8 och är lite utlämnad. Dels ska han hålla i sin häst och hålla den på benen och dels ska han hoppas på att ettan går iväg ordentligt. Här favoriten 6 Robis Valör som har ett mycket bättre utgångsläge. Jim Frick i sulken där. Det går starten, det är galopp för nummer 3 Svempa. Och snabb ut här är nummer 7 Viviana för Mikael J. Andersson. Också var det galopp för 5 Arne i Tornado. Bakom ledaren är ett Windy Vicky på utsidan, 2 Minessa. Och i tredje spår favoriten 6 Robis Valör. Och Frick avancerar, Thomas. Ja, han kom inte speciellt bra iväg från sitt springspår. Och kom inte ner i banan heller utan blev hängande. Fick ett besvärligt tredje spår men är nu på väg fram för att överta ledningen och det gör han. Örjan Kihlström har kört så här långt felfritt men där kom galoppen. Han fick sitta och passa på sin häst länge och väl men det räckte inte ändå utan hon galopperar och försvinner ut ur fältet. 18,5 första 500 meterna, ja. Örjan får ingen ordning på For You utan det här loppet är förlorat. 1500 meter kvar, favoriten i ledningen nummer 6, Robins Valör, leder närmast. Före fortfarande, ja vi har nummer 7 Viviana på andra plats och sen är det 2 Minessa, Susanne Landin är en av de kvinnliga tränarna på utsidan. Bakom ligger det sen en annan jävlehäst, nummer 10 Otto av Hoxbo. Nu kommer Svempa farande igen efter en rejäl startgalopp. Ja, Kalle Lindblom anslöt ganska snabbt i fältet men satt inte still där utan är nu på väg framåt och han bjuder alltså sin häst ett jättesvårt lopp och det är osannolikt att Svempa är så bra så att han redde ut det här. Första varvet på 21. 6 Robis Valör och 3 Svempa i ledningen. Sedan 7 Viviana tillsammans med 2 Minessa. Därefter är det invändigen nummer 1 Windy Vicky i tredje par invändigt har på utsidan i rött och vitt nummer 10 Otto av Hoxbo Bernt Arnesson.
Sen ligger nummer 4 Big Farmer, Kenneth Karlmats i blå. Du, nu galopperar Fojo igen. Omöjlig häst. Ja, hon är väldigt svår. Hon har ingen rytm i sin aktion utan travar väldigt spänt och jag förstår att det är svårt att börja hålla henne i trav. Otto av Hoxbo heter hästen som kommer farande nu när det är 600 meter kvar och är framme som fjärde häst. Har med sig Big Farmer. Nu är det galopp igen för 5 år i Tornado. 500 meter kvar. 6 Robins Valör i ledningen. Har den hästen några krafter kvar? Ja, det tycker jag det ser ut att han har. Jim Frick sitter stilla, tittar sig bakåt och kontrollerar i det här läget de hästar som är i rygg. Men nummer 4, Big Farmer, får ju en perfekt draghjälp på sista sväng och han kan möjligtvis bli giftig. Ja, det är med. Han har med sig 12 Pascali. In över upploppet, Robins Valör, nummer 6. Och så kommer Otto av Hoxbo på utsidan. Här kommer 4 Big Farmer, men Frick leder fortfarande när 100 meter kvar med favoriten 6 Robins Valör. Jo då, det kommer att bli favoritseger nummer 6 Robins Valör. Jim Frick kan sätta sig till rätta och göra ordning segersmiljet. Nu har han vunnit 2 V75 lopp idag. 6 Robins Valör vann före 10 Otto av Hoxbo och 4 Big Farmer. Oddset 6.32 på plats 1.96 3.16 2.42, värdet efter 4 avdelningar 7.099 kronor. Folkning är här tomt. Ja, möjligtvis kan det finnas någon tillresande också. Här startar inte nummer 10 Twigs Frankie. Kalle Lindblom bakom 5 Simpson. Ja, han kommer verkligen ha användning för sina körhänderna ska man manövrera sin häst felfritt från Svaras på 5. Här har vi nummer 3 Pika Hona, Örjan Kihlströms styrning i det här loppet. Och där har starten gått. Simpson kommer iväg felfritt från början. Simpson är förresten bror med Ina Scott. Det är körning om ledningen. 1 Cocktail Q och 2 Spring Pearl. Och den fighten vinner Hans-Ove Sundberg med 1 Cocktail Q. Holger Karme nummer 11 har galopperat från början. I varje fall tappat mycket mark. Och Kalle Lindblom, nummer 5, Simpson, fint iväg, bör kunna hitta fram till ett andra par utvändigt om inte nu Spring Pearl kryper ner i rygg, det gör hon. Och nu sitter alltså Kalle Lindblom som nummer 4 och har ingen rygg att förvänta sig. Om inte någon kommer bakifrån och avlöser. 16,5 första 500 meterna och förande ett Cocktail Q, Hans-Ove Sundberg, skuggade av 2 Spring Pearl och 4 Speedy Bowler. Nu kommer det Vasse Ville med Peter Unterstein i det rött och vitt. Och han är vass så här långt. Och Big Kahuna, Örjan styr på i tredje spåret. Ja, det var väl så att Kalle Lindblom bakom de 5 Simpson kom lite i bryderiet, blev lite trångt. Han fick nästan tränga sig ut och det gjorde att Kihlström i sitt avancemang blev över. Men han kör väldigt offensivt och rundar hela fältet och kommer in 1200 kvar med flera länders ledning i fältet. Kommer upp mot första 1000. Big Kahuna, 1.18.8 första 1000. En häst som Örjan Kihlström kör för Tommy Hané. Leder varvet kvar för 1 Cocktail Q och utvändigen 9 Vasse Ville. Så 2 Spring Pearl i par med 4 Speedy Bowler. Sedan är det invändigt 6 Florida Topp tillsammans med 5 Simpson. Och bak i fältet, ja, näst sist ligger 8 Crazy Guy och Erik Svensson. Fältet avslutat av 12 Maestro Crown ut på långsidan. Ja, när ska Kalle dra iväg med Simpson? Ja, i stort sett när han vill nu, ska vi tro Kalle så ska han ju inte ha några problem att bråta ner det här fältet. Och han ger sig iväg där nu och ser väl pigg ut. Jag tycker trots allt att nummer 3 Bika Hona där framme också ser pigg ut så det kanske blir en strid om emellan. Det är 500 meter kvar nu. Simpson attackerar i tredje spår. Blir utsvarad av Vasse Ville. Bika Hona på Indespar. Speedy Bowler hakar på bra. Det kan lopp ner i kurvan för 7 fritt i spin. 3 hästar fightas. Bika Hona, Vasse Ville och Simpson. Och bakom ligger Speedy Bowler. Ja, det är tätt här. Nu tycker jag i och för sig att Simpson där ute i tredje spår har kopplat ett visst grepp. Men han har fått en tuff sista sväng och ser mör ut. 4 Speedy Bowler riks ut. Här kommer också Crazy Guy. Simpson, ska det hålla för Kalle Lindblom? Han arbetar med sina händer nu i alla fall och har lite grepp. Ina Scotts lillebror Simpson. Ja visst vinner han. Kalle grejer det. 5 Simpson, Karl-Erik Lindblom. Ja, Örjan Kihlström gick till ledningen med 3 Pika. Hon hade gjort sitt i början av upploppet och blev bara 9. Simpson tuff. Ja, verkligen. Han fick ju en väldigt fin löpning av Kalle Lindblom här och här övergår ju Kalle Lindblom att använda sig henne till att driva på och uppmuntra sin häst och det gör han verkligen med bravur och håller den här längden ända in i målet.
Bra insats alltså av Ina Skotts lillebror Simpson. Möt en av hjältarna i mitt liv, Kalle Lindblom, som fixat min enda svik blev verklighet. Gratulerar. Tack så mycket. En ganska behaglig resa, ungefär som du ville ha. Ja, en lugn start och jag fick gå ryggar och gå i och avgjorde ganska enkelt slut. Ska vi avfärda det här ryktet om Simpson som en liten problemhäst? Ja, absolut. Idag efter den här starten. Han var ju jättefin i volten och allting. Och ägaren har gjort ett jättebra jobb med den här och han är lugn och fin nu. Han är lugn och fin, Kalle är glad och jag är också glad för nu har jag ett rätt. Avdelning 5 vann alltså 5 Simpson för 4 Speedy Bowler och 8 Crazy Guy. Oddset 5,48, platserna 1,87, 3,06, 1,91 och värdet efter 5 avdelningar 16 200. Jupiter Hornline heter favoriten i den Breeders' Crown-final som du strax ska få se. Och jag trodde faktiskt att jag hade börjat begripa det här med travet nu, men uppenbarligen har jag fel. Hans G, varför kör inte Åke Svanstedt själv Jupiter Hornline som han alltid gör? Därför att en central regel kräver att han kör nummer 2 Eastender som han själv är uppfödare till. Nummer 2 Eastender som ger Svanstedt extra 50 000 kronor som uppfödare om han skulle vinna. Ja, men inte skulle, det låter ju som en logisk regel då i, på något sätt i teorin, men i praktiken skulle väl inte Svanstedt hålla tillbaka Jupiter Hornline för att dra in en större summa pengar med isen? Nej, självklart inte, Petra. Jag pratade faktiskt med Svanstedt före loppet och han sa om jag hade fått köra Jupiter Hornline så hade jag självklart gjort allting jag i min makt för att vinna med honom. Liksom han nu kommer att göra allting han kan för att vinna nummer 2 Eastender. Han har för övrigt gjort lika mycket om han hade kört sin tredje häst i loppet, Prins Apanage, som Svanstedt själv säger, minst lika kapabel som mina andra två, men ännu inte riktigt lika mogen. Mm. Jupiter Hornline alltså med Stig H. Johansson i sulken och Eastender med Åke Svanstedt bakom sig är två av favoritekipagerna i Breeders' Crown-finalen. Men det finns också en del andra intressanta profiler här. En av dem heter Åke Glas, kusk och tränare bakom nummer 10, Fine Lucrative. Och Micke Fast, han är... ...treåriga hingstarna och valackerna i Breeders' Crown. Det här fältet ska tävla om 1 500 000 till vinnare. Ja, nummer 1 är Kamgarn som har Stefan Melander i sulken. Mamman heter förresten Ylle. Här har vi nummer 10, Fine Lucrative och glasstyrning här. Intressant är ju färgen på den här hästen. Den är alltså brun skimmel. Ja, Åke Svanstedt har en hel trio med. Han kör själv nummer 2, Eastender. Här ser vi den häst som Åke Svanstedt helst hade velat köra. Nummer 6, Jupiter Hornline, Kullens obestridliga etta. Idag har han fått Stig Johansson i vagnen. Svanstedts tredje häst heter Prins Apanage. Bosse Eklöv kör. Det här är en vindsnabb häst som har krånglat till det lite för sig i de stora loppen. Han ägs bland annat av Täbys VD Bill Fransson och Gert Lindberg på ATG. Och här Örjan Kihlström som har 8 Oden Mick, 3:a i kriteriet. Ja, en fin häst men startar ju från ett nästintill hopplöst läge så att Örjan Kihlströms taktiska kunskaper kommer väl till pass. Ja, det blir 11 hästar i finalfältet för nummer 11, Nickaman är struken. Vi ser turordningen i bild 6, 8, 2, 3. Ja, då är de på väg upp till start, de 11. Favorit nummer 6, Jupiter Hornline, spelar till 1,90. Stig och kör den hästen. Svanstedt har 3 med. Vad tror du Åke Svanstedt har givit för direktiv? Han har naturligtvis berättat för de inblandade kuskarna hur respektive häst är, vilka lopp de ska ha, hur de uppträder i olika situationer. Men han har naturligtvis inte gett några som helst taktiska dispositioner åt sina hjälpkuskar, utan när vingen släpper, då är det strid på kniven och då är konkurrensen lika hård mellan Svanstedts hästar som mellan de andra. Jag har sett i de flesta tidningar journalister som har intervjuat inför loppet. Svanstedt har där sagt att jag ska köra till ledningen och stanna kvar där. Prins Apanage dummar sig, galopperar, ska vi se om kan han hitta rätt rytm. Så är bilen på väg fram mot startplatsen. Och där släpps fältet iväg. Eastender nummer 2 är snabb ut. Vi har att galopp för nummer 3 at once. Eastender nummer 2 är i ledningen. Jupiter Hornline rask iväg, men han får en väldigt vid svängfavorit. Ja,
Stig Johansson lär få backa sig ner och han får skylla sig om han ska hitta ner. Det gör han inte, utan är kvar i tredje och hamnar i bästa fall i fjärde par utvändigt. Men det kan vara gott nog så långt. Ut på långsidan, två iständer leder. Det är i tredje spåren nummer 5, Françoise Dombré. Det är Ole Coop mellan där med 4, Nobel Ås. Och Tarzan sitter bra med sin nummer 1, Kamgarn, på innerspår. Ja, perfekt. I och med att nu Françoise Dombré inte hittade ner så får då Jupiter Hornline istället tredje par utvändigt för Stig Johansson. Ska vi se hur de har formerat sig när det är 1400 meter kvar. Det är två iständer, har snett utvändigt 4, Nobel Ås. Sedan ligger Stefan Tarzan Melander med 1, Kamgarn. Där är i andra par utvändigt Per Sundberg med 9 Highstone. Örjan Kihlström invändigt. Han trivs att ligga och lura där med 8 Oden Mick. Jupiter Hornline i tredje par utvändigt. Sen ligger Åke Glas med sin nummer 10 Fine Lucrative. Ja, det blev en väldigt våldsam tempominskning här efter 600 meter. Och fältet trycktes ihop. Hästarna hade problem bak i fältet. Men alla lyckas hålla sig på benen. Och nu är tempot högt igen. 16,5 första 1000. Det är varvet kvar. Och det är fortfarande två iständer på utsidan. 4 Nobel Ås på väldigt lätta fötter. Sedan 1 Kamgarn och 9 Highstone. Nu tycker jag inte att Jupiter Hornline ser lika spänstig ut idag som han har gjort tidigare under säsongen. Han var inte som allra bäst senast då han fick stryk. Och det är möjligt att han ännu inte har hittat tillbaka till formen. Men han får ett fint lopp och är säkert med i bilden trots allt. Nu är det bara 700 meter kvar. De är ute med. Vinner Coop, trycker på hårt med sin nummer 4 Nobel Ås. Det ger iständer en rejäl tryckare när det är 600 meter kvar. Och det öppnar nu Kamgarn. Stefan Melander är bra med på tredje, på fjärde fortfarande 9 Highstone. Och nu galopperar 7 Prins Apanage. Nu kommer Jupiter Hornline. Ja, och jag tror att det var bra för Jupiter Hornline att det blev en sån hårdkörning på baksidan som man slappar med i. De bör vara mörda där framme. Och nu är han uppe utanpå iständer. Då är det Svanstedts 2 hästar, nummer 2 iständer och 6 Jupiter Hornline. Och bakom ligger Tarzan med 1 Kamgarn. Iständer och Jupiter Hornline. En härlig duell mellan de här två. Iständer har inte gett den, men Jupiter Hornline har väl lite grepp? Ja, lite grepp, men det är långt ifrån klart än. Jupiter Hornline på utsidan har kopplat i ett grepp. Iständer försöker slå tillbaka din, men det går inte. Jupiter Hornline vinner en stor seger till Svanstedt 2 med iständer och Kihlström 3 med Oden Mick. Ja, ledande två iständer fick en riktigt elak tryckare på bortre långsidan av Nobel Ås. Ja, Ulle Gubb tryckte på rejält och kör sin häst rejält trött här. Och att iständer inte blir lika trött tycker jag gör att man måste ge överbetyg till iständer. Samtidigt så har ju naturligtvis Jupiter Hornline stor nytta av detta som sen kan runda en tröttnande Nobel Ås och komma fram till ledande iständer. På betydligt friskare ben. Även om nu Jupiter Hornline börjar tvära lite och hänga på en tömme en aning, så blir han väl understödd av Stig Johansson. Och vilken fight det var mellan de här två treåringarna. Ingen ville ge sig. Inte Svanstedt, inte Stigå, inte Eastender och inte Jupiter Hornline. Och vilken härlig duell vi fick se. Jupiter Hornline vann sin tredje storseger för året. Ja, Stig H. ännu en stor seger att lägga till handlingarna. Vilket härligt upplopp det blev. Ja, det var bra hästar det här och den jag körde är naturligtvis en riktigt, riktigt bra häst. Blev du förvånad över att du fick förtroendet att köra Jupiter Hornline som anses vara den bästa i kullen? Nej, men det finns ju orsaker till det. Åke fick inte köra hästen så att... Ja, jag är tacksam att jag fick köra honom och det är ju, jag har ju haft Håkan Andersson som kund tidigare så att det var ju trevligt att få återknyta bekantskapen så att säga. På San Siro igår med Gambol en fjärdeplats då och sen till lilla Axevalla ett hektiskt liv. Du höll nästan på att få lite trassel på vägen, va? Ja, vi hade lite bekymmer med rötterna där så att jag kom sent. Du kom i alla fall i tid till att komma först över mållinjen. Du, vad säger du Åke Svanstedt till varandra när ni har kommit ett av två? Ja, före då så fick jag ju alla information som jag behövde ha och ja, han ville naturligtvis att det skulle gå så bra som möjligt för alla hästarna i hans stall. Och efteråt så var han ju glad över att få en dubbelseger. Det är inte alltid man får det i British Crown-final. Ja, Jupiter Hornline vann alltså. Håkan Andersson från Djurunda äger hästen och Håkan har haft ett fantastiskt år som hästägare. Han äger ju Sogin över 8 miljoner och nu har Jupiter Hornline vunnit 1,7 miljoner efter den här storsegern. Det är Åke Svanstedts äldre bror Kjell Svanstedt som sköter den här hästen också. Han står till vänster där. Han har säkert väldigt stor del i den här framgången också. Jupiter Hornline är en sällsynt snygg häst, Thomas Nilsson.
Ja, det är en mycket, mycket flott häst. Framförallt för vagnen på banan så har han en fantastisk utstrålning. 6 Jupiter Hornline före 2 Eastender, 8 Odin Mick. Oddset 1,90. På plats 1,43, 1,73, 3,92. Tiden 15,07 och värdet 17 902 kronor. Dagens dubbel inför den andra avdelningen. Om 6 Front Value vinner 4,74 med 9 Giant Dynasty 9,32. Och V75 inför den sista avdelningen. Om 6 Front Value vinner 22 000 kronor. Det ger 51 000 med 9 Giant Dynasty. Och vi har miljoner på 12 och 13. Hej travvänner och välkommen till veckans upplaga av trav.